open jako up and let me in. I want to come inside. Yo, why did I put Hella. It? Hey, la! Why did I put it? Yo, I don't know. Yo, I don't know. Och jag går så in, men det är så fint. Jag må leva. Det här är så bra. Måta. Det är inte. Nora heter inte. Dala. Nora heter det definitivt inte. It's a monster flying disc. Där kan man kasta långa med. Frisbeegolf, men där. Men hallå, den är ju redan.